Generation 3 av Subaru Impreza VRX STI är den hårigaste någonsin. Byggd för att dominera i rallyskogarna. Du. Vad står du och snackar om? Generation 3. Det här är 10:e generationen av Lancer Evolution. Här kan vi snacka om stamtavlan. Mhm. Hur mycket hästar har du då? 295. Ha! Ja, 300 jämnt. Vridmoment då? 407 Nm vid 4000 varv. Jag har 366 Nm, men vid 3500 varv. Du, det här verkar bli jämnt. Vi måste nog provköra varandras bilar. Jag börjar i din Impreza. Sitter nyckeln i eller? Nej, det är startknapp som gäller i Impreza. Nyckeln kan alltså ligga kvar i fickan. I övrigt är det sparsmakat med finesser som inte har med körningen att göra. Fin styrning. Ja, känslan är riktigt fin och responsen är också bra. Gött motorljud också. Rotta turbon hörs så pass mycket. Riktig rallybil, vet du. Vad tycker du om chassit då? Jo, det är ju fast, men inte idiothårt. Jag tycker att det funkar riktigt bra på banan. Gasa lite nu så får vi se om du kan. Antisladdsystemet kan stängas av helt eller delvis. Mittdifferentialen är fullt justerbar och motorns temperament kan ställas i 3 steg. Impreza är många bilar igen. Ja, vad tycker du? Det är en kanonrolig bil. Men jag tror ändå att du måste prova min Lancer innan vi bestämmer oss. Lancer håller kvar vid den klassiska sedankarossen, smyckad eller kanske befläckad med en jättevinge på bakluckan. Antisladdsystem finns även här och mittdiffen kan optimeras för olika typer av underlag. Men justerbarheten är inte lika frikostig som i Impreza. Den här stolen kramar om ryggen lite hårdare. Så skulle jag vilja ha ratten lite närmare i kroppen. Motorn låter ju hårdare än Subaru. Argare liksom. Inte alls lika mysigt som Subarus boxer. Turbon hörs inte alls. Vad tycker du om styrningen då? Han är helt galen. Det känns dubbelt så snabb som Impreza nästan. Sjukt snabb respons. Den här bilen känns lite mer krängstiv än Impreza. På bana är det såklart positivt, men på buckligt underlag vet jag katten om den inte är för hård. Nej då, den här setupen funkar faktiskt väldigt bra på buckligt underlag också. Tack vare den neutrala balansen så är den alltid förutsägbar och lättkörd. Ja, snacka går ju. Nej, hörru, nu vill jag tillbaka till min Impreza. Tar du rygg på mig så får vi se om du kan hänga med. Det blir inte mer lättkört än så här, speciellt på bana. Fyrhjulsdrift, lagom effekt och fina vägegenskaper gör det lätt att utforska gränserna. Och det är när man börjar närma sig dem som det blir riktigt roligt. Ja du, det var inte lätt det här. Det är ingen egentlig skillnad i tempo mellan bilarna. Båda är rysligt snabba. Ja, det är en fråga om tycke och smak såklart. Jag gillar ju stora vingar. Och sen är jag helt såld på den här designen så jag behåller gärna min Mitsubishi. Okej, jag gillar å andra sidan boxermotorns grymma ljud och det här mysiga turbovisslandet. Och dessutom så slipper jag den där vulgära vingen.